Hej småbilarna, hur var det i skolan? Åh, har ni fått en hemläxa? Ska ni göra en kortfilm? Om vad då? Vet ni inte? Kanske kan superlastbilen hjälpa er? Carl, du glömde att sätta på locket på mixen. Det verkar som att någon kallar på superlastbilen. Lilla Amber och lille Tom behöver göra en kortfilm, men de vet inte om vad. Kan du hjälpa dem? Tack, superlastbilen. En haj! Jag tror jag vet vad som kommer att hända. Wow, Carl. Det här är fantastiskt. Okej, nu åker vi till småbilarna. Småbilarna, superlastbilen är här. Superlastbilen har en idé till er film och den kommer att vara full av spänning. Nu åker vi till stranden. Här är de andra stjärnorna. Okej, det här blir en film om en hajattack. Superlastbilen följer Bobby och lilla Amber i en gummibåt. Sen ska vi spela upp en scen där hajen attackerar. Okej, Bobby, ta tag i gummibåten så kan lilla Amber hoppa i den. Det ser bra ut, lille Tom. Du kan ropa tagning, lille Tom. Bobby, lilla Amber såg just en jättestor haj bakom dig. Visst ser det bra ut, lille Tom. Jösses! Det här är fantastiskt! Den här filmen kommer att bli kanonbra, eller hur lille Tom? Superlastbilen, du var fantastisk som haj. Och du var också jättebra Bobby. Nu kan vi titta på den. Vi kan väl åka tillbaka till skolan och framkalla den där. Visst är det fantastiskt? Gillar du den lille Tom? Och du där lilla Amber? Superlastbilen? Superlastbilen? Självklart, han är en superhjälte. Han försvann precis.
Där är du. Tack för att du hjälpte oss med filmen Superlastbilen. Småbilarna är verkligen nöjda med den. Hej då mina vänner. Vi ses nästa gång. Superlastbilen. Penny visar verkligen upp sig för Bilköping idag. Hon måste vara på ett gott humör. Vänta. Vem är det där nere som smyger in på sidogatorna med alla ballongerna? Ser man på? Det är Amber och Pickel. Men varför gömmer de sig från Penny? Amber, Pickel? Vad i hela världen är det som pågår? Varför gömmer ni er på den här smala gatan? Försöker ni anordna en överraskningsfest på Pennys födelsedag? Ni håller på att bli påkomna. Om det bara fanns ett sätt som ni kunde ordna festen på utan att Penny kunde se er. Vad är det, Pickle? Har du fått en idé? Du har rätt. Superlastbilen kommer att veta precis vad som behövs göras. Går du och varna honom medan Amber stannar här med tårta och ballonger? Vilken slump! Carl tittar på Pennys trick uppe på himlen. Hej på dig, Carl. Amber och Pickel försöker att anordna ett överraskningskalas för Penny, men de kan inte göra det utan att hon ser dem. Har du någon förvandling som kan hjälpa dem? Ska du förvandla dig till en kameleontlastbil? Fantastiskt! Wow! Det där såg verkligen häftigt ut, men ingenting har ändrats. Det där är en häftig förvandling. Amber, Pickle, Superlastbilen är här för att hjälpa er. Han är verkligen här. Titta igen. Ser ni? Där är han. Han har tagit med sig sin kameleontlastbil så att ni kan transportera tårtan och ballongerna utan att Penny ser det. Nu ser ni dem. Och nu ser ni dem inte.
Dags att förbereda festen. Den där tårtan ser mumsig ut. Och de där ballongerna är så fina. Penny kommer att bli så glad. Whoops. Oh, hej Penny. Har du sett något än? Så du såg en ballong och du tror att det har något att göra med din födelsedag. Du har rätt. Det är ingen här. Tror du att alla har glömt din födelsedag? Är du säker på det? Överraskning! Hur de ordnade festen så snabbt? Och de hade hjälp från en vän. På tal om vänner, det är dags att fira din födelsedag. Ha en fantastisk fest, tjejer. Och tack för hjälpen, superlastbilen! Hej på er! Håller ni på att tanka? Du Ethan, inte du försenad till jobbet på byggarbetsplatsen? Vänta, du glömde... Åh nej! Uff, vilken röra! Vad ska vi göra nu? Klandra inte dig själv! Det var en olycka, Ethan! Kanonbra idé, Susie! Superlastbilen kan hjälpa oss med den här katastrofen! Skicka upp signalen! Titta på fyrverkerierna, Carl. Det är ditt tecken. Det är bäst att du skyndar dig. Någon behöver superlastbilen. Wow! Wow, Carl! Titta på dig! Du är en tankbil! Tack och lov att du är här. Det uppstod en bensinläcka och vi vet inte vad vi ska göra. Vi stänger av pumpen. Jättebra idé, superlastbilen. Ethan, kan du sprida sanden på ditt flak över bensinen? Mm.
Snyggt jobbat. Sanden kommer att suga åt sig bensinen så att den inte sprider sig. Vad gör vi nu? Självklart, din slang. Du kan använda den för att suga upp sanden. Mycket smart. Få se då. Wow, den är helt borta. Men vad ska du göra med all sand? Ah, bra idé. Du måste göra dig av med den där rören på ett säkert sätt på byggarbetsplatsen. Vi ses senare. Snyggt jobbat, superlastbilen. Du räddade dagen igen. Du har rätt. Jag vet inte var superlastbilen tog vägen. Hej då, Susie. Hej då, mina vänner. Vi ses snart. Superlastbilen. Vilken underbar kväll. Och ingen är här för att se den. Det verkar som jag får ändra mig. Titta, det är Tyler. Och han är utklädd. Vad gör du på Toms målarverkstad på julafton? Och varför är du klädd i Grinchen? Hoppas att du inte planerar att göra något dumt. Det är trots allt jul, Tyler. Okej. Men jag håller koll på dig. Det verkar som att jultomten varit här. Hej Matt. God jul. Vad gör du här? Håller du koll på julklapparna tills det blir morgon? Det är väldigt snällt av dig. Du har rätt. Förra julen stal Tyler alla julklapparna och det blev total... Vänta, sa du Tyler? Vad var det? Okej Matt, vi tar en snabb titt. Sedan får vi komma tillbaka direkt. Vi är väldigt nära. Vad hittade du, Matt? Högtalare? Vad märkligt. Vem satte de där? Kära någon, det är Tyler. Det här blir tufft. Du kan inte lämna resten av presenterna, men vi måste stoppa Tyler. Kanonbra idé. Vi kallar på superlastbilen. Hej Carl. Det är aldrig för sent att hänga upp juldekorationer, inte sant? Bilköping behöver din hjälp. Grinchen, jag menar Tyler, stal julklapparna. Och vi vet inte var han är nu. Igen. Ja, jag vet. Vet du precis vad du ska göra? Då sätter vi igång. Släden. Det är rätta takterna. Fantastiskt! Tyler har inte en chans! Okej, nu åker vi till parken, superlastbilen. Småbilarna, vad gör ni här?
Ni borde sova, båda två. Åh, musiken tidigare väckte dem och de såg att julklapparna är borta. Det kommer att bli bra, småbilarna. Titta upp och se vem som kommer. Inte tomten, men nästan. Okej, det är dags att rädda julen. Var börjar vi? Bra idé, Matt. Superlastbilen kan flyga över staden och se var Tyler gömmer sig. Åh, vill ni följa med superlastbilen? Jag vet inte. Vad säger ni, killar? Okej, kom igen, småbilarna. Det är ju trots allt jul. Okej, klart för avgång. Några spår efter Tyler och småbilarna. Du har rätt. Han kanske försöker lämna stan. Men alla vägarna är igensnöade, så det är omöjligt. Ja, lille Matt. Han kan lämna stan via floden. Vad synd att du inte förvandlade dig till en båt, superlastbilen. Nåja, vi tar oss mot floden. Han är här. Skynda er. Det är över, Tyler. Ge tillbaka julklapparna. Åh, sluta blinka så där. Det är irriterande. Uh-oh. Det här är illa. Vi måste stoppa honom innan han kör igenom tunneln. Annars har vi tappat bort honom totalt. Superlastbilen, småbilarna ber dig flyga lågt över Tyler, så nära som möjligt. Åh, jag förstår vad som ska hända. Snyggt gjort, lille Tom. Fantastiskt! Du bör nog försöka sköta dig nästa år, Tyler. Snyggt gjort allihopa. Vilken tur att ni var i närheten, småbilarna. God jul, killar. Vi ses snart. Hej, Flavi. Jösses, det verkar som att du har fått en otäck förkylning. Vad är det som är fel, Amber? Är Flavis temperatur alldeles för hög? Ska vi mäta igen? Den blir högre och högre. Flavi, du ser verkligen varm ut. Du är med, Amber. Är det varmt här inne, hörni? Vi kan väl öppna dörren och släppa in lite luft. Eld! Stäng dörren, snabbt! Vad ska vi göra, killar? Kalla på superlastbilen? Bra idé! Där är Matt. Du är Matt. Här uppe.
Det brinner på sjukhuset. Kalla på superlastbilen. Snabbt. Det brinner i sjukhuset. Amber och Flavio är instängda där. En brandbil. Perfekt. Är du redo, superlastbilen? Då kör vi! Här är han. Snyggt jobbat, superlastbilen. Du räddade dagen. Det verkar som att ni behöver tvättas av. Superlastbilen, kan du hjälpa dem? Tack igen, kompis. Du, Flavi, du ser piggare ut. Jag antar att elden värmde upp dig så att du blev av med förkylningen. Vi ses snart, hörni. Det är sommarlov och småbilarna i Bilköping njuter av en dag på nöjesfältet. Det är okej, lille Matt. Det är inte alla som gillar karusellerna. Det är snart över. Åh nej! Det här ser riktigt farligt ut. Skynda dig, Amber. Det finns ingen tid att förlora. Hej Carl,
Några av småbilarna har fastnat i pariserhjulet på nöjesfältet. Du har inte tid att välja fel, superlastbilen. Du måste göra rätt val. Det är en kanonbra idé. Hur ska du ta dig in? Du behöver bärgningsbilen Tom, men han är instängd i garaget eftersom det inte finns någon ström. Det funkar! Hej Tom! Superlastbilen behöver din hjälp! Det kommer att behövas mycket solenergi för att skapa tillräckligt med ström till hela Bilköping. Oroa dig inte, lille Matt. Superlastbilen ska snart få allting att fungera igen. Superlastbilen har skapat tillräckligt med energi för att driva nöjesfältet så länge folk besöker det.